Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är lördag, klockan är 5 och det är dags för skinsen bestämmer. Och denna gången så kör vi kategori SUS. SUS skins bestämmer vilka vapen jag får använda i Fortnite, eller SAS kanske man säger. Men jag hoppas ni kommer att gilla videon. Tumme upp om ni gillar det jag gör, subscribe på kanalen och använd jättegärna Creator Code Kebab i shoppen om ni vill supporta mig. Då hoppar vi in i videon. Ha det fett! Hej allihopa, vet ni vad? Vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. I lördag. Och det är dags för skinsen bestämmer. Och jag har fått tips från många att denna veckan tema ska vara SAS. Och vad är då SAS? Jag vet knappt vad det innebär. Så att jag tänker egentligen bara låta ni på Twitch bestämma vad ett SAS-skin är. Och sen får ju alla avgöra själv då, tolka det hur man vill, vad SAS innebär. Och SUS, för de som inte vet vad SUS är, det växte ju fram, men det kanske växte fram innan. Men när man körde Among Us, det var ett spel förr i tiden, då skulle man hitta mördare. Och då så var det ju att man sa till vissa folk så här: men du är SAS. Och det betyder då att SUS betyder ju suspicious. Det betyder att man är misstänksam. Så sa man då till andra att det var: men du är misstänksam, du är SAS, du är SUS. Okej? Okay? Men vad är då SUS i Fortnite? Hjälp mig nu allihopa. Kan ni säga någon som är SAS? Shan Li har jag fått här. Shan Li är tydligen SAS. Och jag vet inte ens varför. Men vi tar med henne då. Okej, har vi någon mer då? Gummi också. Okej, jag har ingen gummi. Beach Bomber. Okej, varför är hon SAS då? Nej, jag vet inte. Vi bara tar det. Crystal. Är hon också SAS? Alltså hon. Beach Scuba Crystal. Okej, vem är mer SAS? Poison Ivy. Hon. Jag fattar ingenting. Alltså det här är något P12-grej som jag inte fattar, okej? Okay? Jag vet inte varför detta skinnet är suspicious. Varför är detta skinnet misstänksam? I don't know, men vi tar med henne då. Vad har vi mer då? Cyper PK. Ja, men vänta. Varför är nu Cyper PK sus? Det här verkar ju vara något jäkla skämt. Okej. Okay. Nej, jag fattar inte kopplingen. Jag fattar inte. Vi har 5 skins. Vem har vi mer då? Korven. Vad heter han? The Brat. Okej, okay, varför är han sus? Alltså, va? Varför skulle han här vara det? Är det för att han är en korv? Okej. Okay. Silver Surfer, är han också SAS eller? Är han SAS för han är naken? Är det därför? Okej, okay, jag börjar fatta. Okej, okay, vi har 7 skins här nu. Tydligen har jag fått reda på nu allihopa att Cyper PK är ju SAS för att han är kär i henne. Okej, okay, då är de SAS då tydligen. Så de är kära i varandra. Men mer fattar jag inte. Jag vet inte varför korven är här. Jag har ingen aning. Okej, okay, men vem ska bort då? Vem av de här är minst SAS? Beach Crystal. Ska vi ta med henne? Bomber. Korven. Alltså varför är korven med? Jag fattar inte fortfarande. Ska vi ta ut korven eller? Nej, då tar vi tar väck Crystal. Nu maker ingen sens. Så, boom. Okej, okay, här har vi 6 stycken SAS skins. Ja, har vi någonting som maker sens här eller? Hon här känns ju som hon får vara blåa skor. Och hon här får ju vara grön, okej? Okay? Hon här får ju dock vara lila, okej? Okay? Det maker sens. Hon har ju lila glasögon där. Lila handskar, lila axelskydd. Och sen så kör vi Silver Surfer. Han får ju vara gråa. Det är ju typ grått silver. Korven däremot, han har ju mycket... Han känns ju legendary. Alltså själva korvfärgen är ju lite legendary färgat. Eller? Är inte det orange detta? Typ. Alltså semi-orange. Det är ju inte brun i alla fall. Alltså han får ju vara guld. Och till sist men inte minst så kör vi han här som Mythic/Exotisk. Maker, det finns ingen... Alltså det maker inte någon sens. Men han är ju CEO av SAS tydligen. Så vad har vi då? Vi har gråa vapen, gröna vapen, blåa vapen, epic vapen, legendary vapen och mythic/exotiskt. Och så sätter vi det på random och så kör vi. Okej allihopa, första skinnet ut på rakning. Vem har vi här? Vi har korven. Det är legendary och jag har en fråga till er. Vilken rarity kommer jag vinna med? Kommer jag vinna med gråa, gröna, blåa, epic, legendary eller mythic/exotiskt? Jag tror nästan det blir en one shot med legendary. Oh, om inte han hade landat i det huset. För då kan jag köpa denna. Oh, det där är en AI. Det är en AI-pleb. Okej, det finns fortfarande tro, hopp och kärlek. Vi köper denna här snabbt. Så. Springer. Okej, vi måste kanske chilla lite. Jag behöver upgrada denna. Det är A och O just nu. EMR. Varför finns det EMR fortfarande i spelet? Jag fattar inte det. Hur många av vi har detta skinnet som ett main skin? Korven. Alltså korven är fett nice detta skinnet. Jag fattar dock inte varför han är SAS. Det finns ju inget bättre än att äta en grillad tjock jäkla korv. Fylld med Johnny senap. Och det ska vara Johnny senap. Eller hur? Tycker jag inte ens det ska vara ketchup korv. Utan det ska bara vara Johnny senap.
Men det är nog lite så här, jag tror att många vill ha ketchup på. Okej, men det är faktiskt gott med rostad lök också. Johnny senap på rostad lök, okay? Och det ska vara en tjock korv. Inte en sån här smal jäkel som en Dennis korv eller vad de nu heter. Det ska vara lite stark med hels en chorizo. Alltid när jag handlar korv, alltså det bästa korvgrejen jag vet, det är när man köper kött, bia och potatis. Så då brukar vi köpa entrecote, det är ju kött, okej? Okay? Så till entrecoten och kött så köper man chilibia. Och till entrecoten som är en köttbit och potatisen. Där har vi första killen. Och korven så har man även chorizo-korv. Och så doppar man det i bia. Eller hur? Det finns fan inget goande. Att man varierar köttbiten med lite chorizo, stark korv, doppat i bia med potatis. Det är goare än korv med bröd. Jag sa först att jag gillar korv med bröd mest, men jag ångrade mig. Nu är det fan det istället. Okej, okay, jag har en pleb på mig. Jag har en pleb på mig, jag är rädd. Eller vänta, jag är inte rädd för plebs. Cracked. Död. Alltså där kommer kanske bli en one shot. Eller? Alltså va? Ja, kom igen, kom igen. Ja, cracked, kom igen. Ja, kom igen. Ja, kom igen, Tom. Kom igen, ej. Vänta, varför åt jag killen om han dödar? Vänta, det är nu någon glitch. Kan inte jag få killen för det? Oh, jäklar vad pizza han hade. Oh, jäklar vad pizza. Aj, vad du, vi är team. Jag är inte team med han här. Jag borde fått den killen. Aj, han snudde en kill av mig. Fy fan. Jag ska aldrig mer hyra han. Alltså, vem hyr ens botta 2023? Jag har simmat med hajar IRL och matat. Det har jag nu berättat innan. Men när jag var i Malaysia så skulle vi ut och leta efter haj. Men alltså ställa sig i kö hos någon sån här som ordnade en sån här resa där man kunde åka ut och träffa hajar eller inte. Men vi var för snåla för det, så att vi hittade en kille som stod vid en brygga med en liten segelbåt. Så frågade vi om han kunde hjälpa oss hitta hajar och han sa ja, för han gjorde det skitbilligt. Så vi rodde ut där med båten och la ankare och så hoppade vi ner i vattnet. Och vet ni vad han gör då? Den guiden. Han tog en fisk, simmade runt i havet och gjorde så här med fiskarna så att det kom blod överallt. Och där simmar jag utan simfötter och ett par cyklop som dimmade sönder. Jag fick panik. Jag som inte hade simfötter. Ja, vi kanske ska skita i den storyn. Ni fattar vad jag är på väg att komma till, va? Kan min bot hjälpa mig nu eller? Rakt i facet. Okej. Okay. Han är i mig. Kan min bot göra något eller? Är det enda han kan göra? Slänga sina sådana här jäkla fjantgranater. Box like a fish. Han har dratt. Ja, där botten. Nej! 27. Kan pickaxa han här i luften. Men alltså, snälla. Oh my god. Man får vara lite toxic, eller hur? Okej, den ska fan upgrada. Det känns jobbigt att bara köra med shotgun. Vi går och upgradar den. Kom här nu, kompis. One shot incoming. Så, nu har jag två riktiga vapen. Är min bot kvar eller har han dratt på semester? Det här är ett svett. Alltså, han här var ju fan med FNCS. Känner ni igen honom från FNCS, eller? Det är han som heter typ Meru. Okej. Så ska han stå där uppe, eller? Han ägde mig. Åh, herregud, alltså. Oh my god! Det där måste fan vara Meru som vann FNCS. Det är helt sjukt! Det är helt sjukt! Okej, allihopa. Nu kör vi Poison Ivy. Gröna vapen. Alltså, det här känns ju riktigt ripp, om jag ska vara ärlig. Ja, det är nu jag inte kommer hitta ett enda grönt. Yes, grönt. Jag vet inte varför hon är med på den här så kallade SAS-listan, men tydligen så är hon det. Sky, all that I can see, the little lemon tree. En sån här klassisk låt man har i skolan på musiken, det är den här dock. Sitting here in my boring room. Har ni hört den? Oh, vad gick upp här. Oh my god, jag lever. Har ni aldrig hört den? Lemon tree. Alltså, jag tror inte jag kommer vinna denna. I fall. Man får ju inga mats här. Jag gillar inte detta stället. Oh my god. Plebeam.
Nu kör vi. Ingen minns MES. Vad är han då? Han är APG. Ska vi kolla på varandra här då? Kom ut och kolla på mig då. Någon har snutt valvet. Så vad hör jag han? Reactions! Nej, han kommer bakom mig. Alltså det där är så orättvist. Fy fan vad bra reaktion jag hade där. Man kunde inte tro att jag var en dag över 30. Jäklar vad snyggt av mig. Nu kör vi här då. Nytt skin på rakning. Shan goddammit Lee. Jag är tydligen tillsammans med Cyper PK. Jag vet inte varför, men det är de tydligen. Du är lite sus. Det här är ju blåa vapen. Jag har hittat blåa vapen här direkt. Fan vad soft. Jag har inte den dansen. Alltså den här shotgunen suger dock. Jag gillar inte denna alls. Oj vad jag inte gillar denna shotgunen. Jag är typ anti denna nu. Jag vet inte varför. Det här kommer bli en win med blåa skor. Det här är ju hemliga ön. Alltså jag kommer ihåg i chapter 4 var detta en av mina första videor jag gjorde. Att detta var liksom en OP-del av ön. Där man fick jättebra loot och massa mats och allt möjligt. Kommer någon ihåg det? Det var, jag tror, alltså det måste vara chapter 4 season 1. Gjorde jag en video på denna ön. Och jag är alltid själv när jag landar här med. Det är det som är så konstigt. Det är ju ingen annan som landar här. Var det season 2 jag gjorde? Var fanns inte denna ön i season 1? Jag vet inte om 12-åringar kan engelska. Har man engelska i skolan? Jag vet inte. Ni som är typ 12, har ni engelska? Då går ni i sexan. Alltså jag för mig, jag började med lite engelska i femman. I femman var nu första gången jag hade det. Och då var det så här pyttelite. Då har det ändrats. I femman fick man engelska på min tid. Och sen i sexan, då fick man tyska. Eller franska eller spanska. Och jag valde ju tyska. Och anledningen till varför jag valde tyska, det var för att jag spelade ett spel som hette Wolfenstein. Och då var det ena laget där, det var Tyskland. Och då för att jag skulle kunna förstå vad de sa i spelet, det var därför jag valde tyska, så jag skulle kunna fatta vad de snackade om. Man använde typ så här commands för att snacka, så kunde man typ säga Auf Wiedersehen. Det betyder hej då. Det var typ därför jag valde tyska. Jag skulle fatta vad de sa. Hej! En guldig kyckling. Ja men alltså chilla Pernilla. Det är klart inte jag drar. Never give up. Nej, alltså de är... Alltså det är väl klart jag inte vill dra från honom. Jag vill ju döda han. Vad fan med? Jag vill inte göra han Erik och dra och ta upp bena på ryggen och bara springa. Jag är inte sån som springer från fights. Jag vill ta dem. Men ibland så går det inte hela vägen. Okej? Okay? Han snudde min kycklingloot. Jag var ju hungrig. Jag är hungrig! Okej. Okay. Mythic slash exotis, ni vet vad det är. Oh, jag var nära på att slösa 600 där. 600! Eller vad kostar den? 800 eller? Jag var nära på det. Slösa 800 gold. Jag såg inte ens att han fick tag i en shotgun. Uh-oh. Oh, det är ett semisvett. Det måste vara en 40 plusare detta. Jag tar ni hälen. Oh, det var tur att jag fick han. Det var tur. Det är så bra han var va? Hade han bara aimat där och skjutit så hade jag varit död. Nej. Eller jag har inga skott. Tre skott. Skott. Jag ser skott. Jag har skott. Jag bangar inte för den fighten. Okej. Okay. Var det verkligen, var det han? Var det han som byggde upp där innan? Nej, tänkte väl. Okej. Okay. Jag hatar Fortnite. Okej allihopa. Det är, alltså det här börjar lida mot sitt slut. Jag tror detta är näst sista rarity. Men vad var min bot? Vad är botten? Han var, du var seg på att spana in. Vill du spana in lite snabbare nästa gång eller? Nej, jag behöver hyra han här igen. Så vi hyr han. Vi behöver ha med han. Nej, nu är det fan en win. Kolla nu här. Nu är det en win, okej? Okay? Jag kan garantera er det. Kan ni känner ni att ni kan lita på det jag säger när jag ändå säger att jag kan garantera er en win? Det är gråa kvar med. Oh, det var länge sedan jag såg den. Alltså det var länge sedan jag såg denna sticky grenade droppa. Så jag trodde knappt det fanns in game längre. Så länge sedan var det sen. Har ni tänkt på det? De måste ha nerfat drop raten på den som fan. Här har vi en. It's a runner. Brr. Han är död. First blood. Huh?
Just det. Trodde han inte jag skulle se det eller? Ja, men det är ett svett. Men är han svettig nog? Nej, är han inte. Han var bra, men inte Kebbe bra. 13 pass kvar, det här är en win. Jag sa att jag skulle garantera en win. Är inte det? Nu kör jag bara för kills. Ingen kommer ihåg en mes. Oh. Nu kör vi. Nice! Kommer någon annan på mig nu? Okej, nu är det många här, känner jag. Många här, men jag kommer inte... Så, ladda. Oj, vad sekt den laddar. Den har blivit nerfad. Ja, men alltså, den är så skön. Bra. Shit alltså. Den har blivit så nerfad, sticky grenade. Fan vad nice. Att den äntligen har blivit nerfad. Ladda långsammare och allting. Alltså vad fan är de? Jag hör massa under mig, så hör jag någon här borta. Aha, det är borta. Aha, det är boss. Vänta, finns det bossar här? Är det något nytt eller? Sen när fan kom det bossar dit? Var inte det förra säsongen de var där? Nej, jag har inga heals. Men alltså förra säsongen visste jag att det fanns en boss där. Men inte denna säsongen. Nalle har... Jag kastar den nu alltså. Den känns inte ens bra länge. Wow. Björnen är död. Alltså han har suttit där uppe och tryckt ett helt game. Och vet ni vad det jäkla är? Det är att jag inte ser han. Ser du han eller? Box like a fish. Och han är död. He's dead. Let's go, Kebby Carry. Jag säger ju det allihopa. Den som skrattar bäst, skrattar sist. Har ni hört det innan eller? Och så vill jag upp där. Jajamän, han bara väntade tills jag skulle sitta stilla som en liten pleb. Sen började han skjuta. Här bakom stenen har vi han. Ja, nu känns det som att jag kommer bli sandwichad. Eller han. Död. Bra. Bush. Jag älskar bushes. Min pleb då. Kom hit. Cracked. Just det. Har du aldrig sett en bush camper innan? Skjut han. Skjut han då bort. Vad har han för jäkla monsterhopp? Hur kan han hoppa så? Är det någon perk? Nej. Kit shockwave. Ja, man hoppade ännu högre än Kits shockwave. Kolla nu här. Nu kommer han ju bara sitta här och campa zonen någonstans. Cracked. En skit då. Död. Fan vad det är delay på att kunna skjuta efter kvasten. Åh, där har vi det. Kit får jag använda. Kolla vad han hade. Eller hur? Kit är legit. Det är one versus one. Nej, det är one versus tre. Den skjuter då. Vad håller de här på med? 1v1. Allihopa, one versus one. Win is coming, 7 kills. Du skjuter fan inte ner mig nu bort. Nej! Förlåt Niklas! Alltså vad är han här? Det är någon camper någonstans. Skulle svåra om man får mig rakt i... där kom han. Kolla nu här, 1v1, är ni med? Ja, där. Han är ute i stormen då. Så. Visst är det legit om jag dödar han nu i storm? Är det ju. Då är det stormen som tar han, inte min mythic. Okay. Mitt mål är att döda han med stormen. Yeet! En pleb fight. Visst är det kul att döda han nu med storm damage?
Okej, tre bollar kvar. Nej, en boll kvar. One ball left. One ball left. Ja, där har du stormen. Ha det gött. Vi ses. Så ja, allihopa, där har vi det. Vincent bestämmer en win med lila vapen. Det är legit att döda någon med bollarna ut ur stormen. Lite toxic sätt att döda på, men det är nice. Se detta på YouTube, då en fet tumme upp. Subscribe på kanalen och använd creator code kebab i iTopen om ni vill supporta mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett, hej.